Härmedalens senaste nyförvärv, Filippa Nilsson. Välkommen till IBK Dalen. Tack så mycket. Vem är Filippa Nilsson? Ja, jag kommer ifrån Sundsvall där min familj bor och har nu gått 3 år på riksidrottsgymnasiet här i Umeå. Ja, spelade junior-VM förra veckan, va? Mm. Fick krönare med ett guld. Jajamän. Stort grattis. Tack så mycket. Hur kändes VM-turneringen för dig? Den kändes ganska bra. Ja, vi gick igenom gruppen väldigt starka och vi var väldigt starka som ett lag och fick fram många mål och var väldigt täta bakåt. Och det blev bara bättre och bättre, så det var roligt. Mm. Du var en av finalens bästa spelare i mina ögon. Tycker du finalen gick? Jag tyckte det gick bra. Det är alltid roligt att spela en VM-final. Liksom. Det är extra mycket känslor och det var riktigt roligt. Ja. De som inte vet vem Filippa är som innebandyspelare, hur skulle du beskriva det idag? Jag skulle säga att jag är en väldigt defensiv back, ganska tuff fysisk och snackar mycket på banan. Mm. Nu är du klar för Dalen, hur känns det? Det känns riktigt bra. Ja, vad har du fått för intryck av laget? Du har tränat med laget lite under säsongen som hela året nästan. Det är jättesnälla och trevliga tjejer som jag har känt mig välkommen hela året. Och det känns riktigt roligt att få vara permanent Dalen-spelare. Mm. Och gör debut redan i morgon, va? Jajamän. När du möter Iksu i slaget om Norrland nere i Övik. Mm. Har du familjen på plats då? Ja, troligtvis. Ja, det låter bra. Önskar du välkommen. Tack.